Vet du vad man ska köpa för sån här tryckluftsvinde? För det finns ju inga som håller ordentligt. Nej, jag har ju prövat det. Allt möjligt. Men då har de inga vettiga slangar eller så håller de inte i övrigt. Några som riktiga som håller. Ja, nej. Det är ju surt. Du får la svarva en annars. Ja. Bara de är en annan ring då så vi vet måtten eller om det är fälgen då. Eller om du tar med bilen. Så vi kan mäta på vad navet på bilen är och vad hålet i fälgen är. Jag ska kolla om jag har materialen. Jag får väl åka förbi smeden och hämta en bit pomp. Problem? Ja, det var en komp som inte fick få fälgarna så han behövde hjälp att svarva ur lite. Det stämde inte riktigt. Hallå, hallå! Hej! Hur är läget? Jo, det är bra. Hur är det med dig då? Nu är det inte alls illa pinkat. Vad gör du här? Alltså, ja, det är grejer lite överallt här nu. Det är lite mycket att göra nu. Ja, det rullar på. Det är fullt upp. Ja, har du köpt något nytt då? Ja, det har kommit ett antal. Och det har hunnit säljas en del innan du har varit här med förra gången. Är du färdig med hästtransporten? Ja, den hästlastbilen den är färdig nu. Den fick ihop med rätt sorts kammaxlar och allt och startade bilen och gick bra sen. Ja, nu är det ju så här. Har man vägarna förbi John så måste man ju stanna och det är ju sen gammalt. Men, jag har ju lovat tittarna att vi ska titta på någonting fräsigt. Ja. Men nu har jag vägarna förbi ett annat ärende så jag tänkte vi tar vad du har nu och så får vi titta på den andra. Får komma i nästa avsnitt. Ja. Har du fått hem traktorn än? Ja, det är lastmaskinen som vi pratade om sist. Ja, den har kommit. Ljungby, en 1631. Det var ju innan Ljungby började heta L i början då. Så detta är ju en L17 idag i storlek. Så detta är precis i övergången. Så det står ju L17 på huven men på typskylten står det 1631. Så, det, så att han väger en 18 ton någonstans. Ja, men de startar och går för det mesta. Ja, de tar ju såklart lite diesel. De här, det gör de ju. Det är ingen ny maskin men de är inte så törstiga ändå. Det tycker jag inte. Och den funkar? Ja, det gör det. Det var ju bara lite haveri när jag skulle köra hem den lite. Otur, men det är ju sånt som händer. Vad hände då då? Jag startade den där upp på morgonen och så gick vi in och satt oss och pratade lite. För det var minusgrader som var påfröset på hytten. Så jag tänkte varmköra den en halvtimme, timme först. Så jag startade den och lät den stå och gå där ute. Och sen skulle jag gå ut och då hade inte hytten tinat av. Då började jag fundera, startade jag inte värmen? Jo, värmen stod på fullt och fläkten på max. Men det kom ingen värme i hytten. Men maskinen låg på 80 grader. Och då började jag fundera och undra vad som har hänt nu, så vi började följa slangarna till värmepaketet och kände att de var varma och om termostaten hade hängt sig. Och nu hade jag hållit på att greja en timme så nej, jag sa jag åker hem och tar det hemma i verkstaden för det var ju kallt att stå där ute och greja. Och jag började åka och jag kom en 500 meter sen bara skenat tempmätaren mot 100 grader. Så då var det ju bara att stänga av, då var ju något som var fel. Och väntade till en kallna och så ringade jag till en och så åka tillbaka till en. Och som tur skruvade han en del maskiner med så att att han hade en ny termostat hemma på hyllan så vi backade in i hans verkstad och bytte den då och tänkte om det var något fel på den, om den har hängt sig. Körde ett varv runt hans verkstad, var lika varm igen, var nära på att gå i kok. Så sa vad kan det vara nu? Vi satt där och funderade. Och sa men vattenpumpen kan ju inte ha gått sönder och vi kollade på en vattenpump och det, nej, pumphjul var ju svetsat på axel och vi tänkte det kan inte ha spruckit för då borde det låtit någonting. För den gick ju klockrent i fredags när jag var uppe provkörde den då och då var ju värmen som den skulle. Så att vi backar in i verkstaden. Jag sa att jag byter vattenpump. Han hade en ny på hyllan. Skruvar den vattenpumpen. Då sitter det, jag har ju någon bytt vattenpump någon gång i tiden. Och satt hit en vattenpump med plastpumphjul. Så det hade ju spruckit så det fanns ju inget pumphjul kvar. Så det pumpar ju inte runt något vatten i motorn. Så det var inte konstigt. Det kom någon värme och maskinen gick varm. Ja, det delar inga direkta fel vart på en heller. Ja, det finns ju såklart lite små saker. Jag har ju fått rätta till lastarmsfjädringen till exempel. Fick riva isär den hydraulventilen för det. Det dummade sig lite så att lastan fjädrar när åker på väg då. Så att det inte hoppar så. Den hade kärvat lite så den fick jag riva isär och smörja till. Men, och sen dummade sig stoppmagneten lite på den. Den fick jag också rätta till och bytte en ackumulator till servotrycket. Så det är mest bara lite småsaker sådär. Och det har inte varit något nödvändigt så som måste fixas. Det, maskinen har ju gått klockrent utan det men det är ju bara att man vill ha allt extra lullul. Och rätta till spakstyrningen. Det var kontaktstycke som har ärgat lite i den så den funkar. Men det är ju inget sånt som egentligen behövs. Det är ju bara extra lullor för att finns det så är det roligt om det funkar. Och smidigt att använda med. Så det. Det lät lite för bra för att vara Johns maskin att det var helt felfritt. Ja, något fel. Men det är det ju alltid. Du kan ju aldrig hitta någon maskin som det inte finns en enda skavank på. De har de ju haft, ni måste ha haft ner en maskin i molekyler minst en gång och fixat i allting. Så att det är inte konstigt efter 27 000 timmar eller vad det är. Att det är lite använt, det är inte konstigt alls. Vad duger den här nu då? Ja, den börjar bli lite liten nu. Det
Jag skulle gärna haft en storlek större. Men du skulle inte köpa någon fler lastbil. Nej, nej, men det hade inte skadat om den hade varit en storlek större eller så. För den är lite i minsta laget ibland. Den är för stor för mycket och för liten för det den ska vara stor till. Så att det är ingen bra kombo. Det blir en stor och en liten till istället. Det är ju ett sånt VBG-drag du har bak på lastbilarna då. När du kör, som alla lastbilar har, när de kör lastbilsläpen och det. Det blir ju en del lastbilsläp här ibland med och då vill jag ju enkelt kunna flytta runt dem. Så då satt bultade jag på detta draget på denna maskinen då för att kunna flytta dem. Men det får vi ju se om jag säljer en maskin, då får vi bygga ett drag till. För det är ju lite bök med de här dragen egentligen, för att det är ju det här röda, den plattan har jag gjort för att det sitter ju på de här dragen sitter ju som en så här lång bult egentligen. Som går in igenom lastbilsramen då. Så att då, det finns ju ingen plats att borra in här för då kommer du in i dieseltanken. Så då har jag ju fått göra, svetsa ihop plattor och göra den ner. Och fräsa ur så detta och så bulta på detta huset och sen stoppa i de läpparna där emellan. Så jag bara kan bulta det rätt i så istället då. Och sen för att tappen som sitter i detta huset som åker ner igenom draget. Då fick jag svetsa ihop det först då och sen fick jag ju sätta upp hela huset i fräsen. Och sen sätta i ursvarvningsverktyget och köra. För det hålet är ju större än det i botten och det måste ju linjeras och tappen åker rätt i annars nyper ju det. Så det fick jag ju sätta i fräsen när jag hade svetsat ihop allting och så fräsa det med. Och på lastbilar är detta lite vridbart med det sitter ju gummi så det kan vridas lite. Det kan du ju inte göra nu då. Nu sitter det ju stumt men jag ser ju bara hårt på gårdsplan här så det är ingen fara. Men vad är det som ligger här bakom? Nej, det är en travers. Jag kom över en 3-tons travers med två tälförar till. Som tanken är att sätta upp in i verkstaden. Så det är lite arbete att göra i ordning den först men det. Så vad ska du ha den till då? Ja, när du lyfter ur motorer ur maskiner eller vad du nu gör. Lyfter av en hytt på en lastmaskin eller någonting. Så det är helt perfekt då. Eller vad du ens att göra. Men har du kapat den här? Ja, jag var ju tvungen att kapa av. Jag ringde ju till kompisen som kör åt mig och undrar, jag har en järnbalk vi måste hämta. Den är 20 meter lång. Det borde gå på din trailer. Ja, det sa nog gå till och tänkte han först då. Men sen så sa jag ju att det är inne i centrala Västerås. Inne i ett bostadsområde där ligger. Då vet vi inte om vi kommer ut med den. För det blir ju rätt långt det där. Och rätt bra överhäng bland i alla korsningarna inne i. Så att det var ett lokstall de rev. Så detta var ju den lilla minsta traversen de hade i det där. Det hängde ju två 20-tons traverser där inne med. Och det bara skrotades ju allting. Bara skars ner och körde till skroten. Men var hittar du alla grejer någonstans? Ja, den här kom ut på Facebook. På Facebook? Ja, då var det han som skulle, eller den firman som skulle riva stället. Om fall någon sökte någonting som fanns där inne då. För det var ju egentligen halv takstolar de skulle sålt då. Och då så såg jag att den har satt i takstolarna så då. Så det är de andra. Jag såg den när de skar ner den ena traversen i var där och de var det nog han stod i skylift med gasvätsen bara skar och det bara dampade i backen och allting. Tänk vad det kostar nytt att bygga den en gång i tiden och nu bara åkte allt i backen så det bara sprutar skit om det. Så jag måste ju lägga upp den och svetsa ihop den igen då. Den ska ju kapa av en 15 cm in på varje här nu då. Och sen så är den lyftas runt och läggas där och svetsas ihop. Och det är ju lite arbete för den ska ju vara lite överspänd men den ska ju vara lite båga uppåt. Lite grann, så det är ju ett. Det tar ju några timmar att bara lägga upp den och få den rak åt alla håll. Men det vill jag inte göra förrän den snart ska upp, för den är lite jobbig att flytta runt. Den är 20 meter lång. Nu går det ju bära den på palgafflarna om bara 10. Men 20 meter järnbalk är lite svårt att köra runt här. Det är lite trångt. Sen är det ju med två tälfra på då, 3-tons. Alltså spelen som vajen sitter på. Och sen är det ju matning i sidled, så du kan flytta hela balken i sidled i taket med. Och så är det ju fjärrkontroll och motorer till det med då. Och på med baklastare? Ja, det är en kund som har kört hit den. Den har blivit stående i 10 år i hans maskinhall för motorn har varit dålig. Topplockspackningen gick gång på gång. Så att det visade sig att fodren var sjunkna då och sen lät han den stå då. Och sen nu vill han ta tag in så jag har haft ur motorn och bytt kolvar och foder och lager och renoverat toppen. Och så att nu börjar det ta sig så nu har jag provstartat den. Och hatt igång den, men då gick ju startmotorn sönder. Den var dålig. När jag första startade den kände jag ju att han var väldigt trött, men hoppa igång gjorde han. Men dagen efter ville han inte starta sen. Då var startmotorn nästan stendö. Så det får bli en ny. Sen så när den var klar. Är de populära med baklastare fortfarande? Ja, det är de. Det är väldigt många. Enligt mig är de alldeles för överprisade, för det är ju ingen bra sak egentligen. Ja, det enda som är bra, du har bra sikt, men komma i och ur är de ju helt värdelösa på. Och det är ju inte så värst dundrans bra vänradio på dem heller. Nej, och sen har du lastan en meter upp då kommer du ju inte in. Då får du inte upp dörren. Då får du ta takluckan in. Nej. Så det är så sätt gillar jag dem inte. Jag vill inte ha någon baklastare mer. Det var första lastmaskin jag hade. Det var en 840 Volvo. Och det är det största som finns då.
800-serien. Och det, nej, det är bara en stor klump i duns egentligen. Vad är det här för någonting? Nej, det är en skopa jag har konstruerat till en minilastare. Till att sopa upp hästskit i hästhagarna med. Slippa göra det för hand. Så då är det lite smidigt att göra med lastmaskin. Så att, det är ju tanken att den ska sitta på en minilastare. Och sen ska du ju snurra i borsten och så backar du med den baklänges då. Så ska ju den sopa upp hästskiten och sopa in det i skopan. Och nu har vi provkört den och det funkar faktiskt förvånansvärt bra. Finns det ett behov för sånt här? Men det är ju inte roligt att gå med en skyffel. Varför man gör det när man kan ha lastmaskin till det? Lastmaskin i alla storlekar är bra. Ja, borsten hittade jag här i hyllan. Den hade jag sparat en gång från en större gräsklippare. Och sen resten har jag byggt ihop. Ja, en hög med plåt egentligen. Är det ju. Jag har ju byggt hela skopan. Allting från början är egentligen det enda som är köpta. Det är den biten, det är hela sopborsten. Jag har inte gjort något. Ja, mer då än att satt på en hydraulmotor. För det var ju kraftuttagsdrift innan. Så nu har jag ju satt i en hydraulmotor som driven då istället. Av olja istället då. För en axel som gick in innan då. Och det går inte att ha någon axel över här. Det blir lite jobbigt. Så då har jag monterat en hydraulmotor där då. Och sen byggt fäste för lyftkolven på den och sen har vi byggt allt bortåt här. Och sen har vi fått göra fästet ledbart med då så det kan följa marken. Så det kan pendla så hjulen alltid nuddar marken. För marken är inte alltid jämn mot var maskinen står. Så då vill man ju helst att skopas och följa marken så då måste ju det vara ledbart med. Men har du sett någon sån här maskin förut? Nej, ingen direkt så här. Det finns ju bara sådant att sopa grus med. Men kan de sopa grus så borde det ju gå och sopa hästskit. Så att det är ju ingen som vill gå med en sopborste så då... Tänkte jag då, det borde funka och det funkar ganska bra ändå. En tanke är om det sätter sig för mig i borsten sen i framtiden så är ju att göra om borsten då till sätta på en axel och så gummiläppar då. Som typ paddlar istället då som sopar in det. Om det här blir för aggressivt mot gräset i framtiden, det får vi se. Än så länge funkar det i alla fall, det vi provkörde. Så nu ska jag riva isär hela alltet och ja, göra om lite små grejer. Och sen så är det lamålan och sen sätta ihop den igen. Nej, det är en Volvo L120C. Det är nästan lika stor som Jumbo där borta. Något större. Det är din maskin? Ja, det är min. Ja, jag vet inte direkt så mycket om den. Den har gått på en gård här i kring ett tag. Innan det, jag tror den köptes ny till en soptipp. Det är det enda jag vet om den. Mer vet jag inte. Så den har jag gjort i ordning motorn på när du bytt kolvar och foder. Topplockspackningen hade gått och så hade de ju kört med för länge gången topplockspackning. Så den hade ju spräckt foder och sådana som inte redan kan sköta ordentligt. Hade de bara tagit tåget i tid så hade det ju varit mycket, mycket mindre arbete. Men jag går med skam på att jag skulle slippa lyfta ur motorn. Så jag bytte kolvar och foder med motorn i. Och det ska ju inte gå, säger de ju, för man får inte ner oljetråget. Nej, och det får man inte. Man får bara ner oljetråget så mycket. Så jag, och det räckte ju för att få in armarna emellan där. Så jag fick ju köra in armar och nycklar och allt innanför där i den här smala gripan. Och så släppa på kolvar och så skjuta upp kolvar. Och sen pilla in avdragaren till fodrarna och dra upp fodrarna och sen ner med nya foder och in med nya kolvar och sen köra in fingrarna där emellan med momentnyckel och dra åt där inne. Och det var inte det smidigaste, men jag sparade nog lite tid på att slippa lyfta den en kilo och all annan skit som måste tas igen för att få i motorn. Men de säger att det inte ska gå, men med stora händer så går det inte. Det var inget rekommenderat att göra, för det gjorde lite ont att köra in armarna där. Vad är det viktigaste att tänka på när man köper en traktor? Är det timmar eller? Timmarna, det spelar ingen roll. Maskin kan ju gått 5000 timmar och sopslut och den kan ju gått 25 och vara hur fin som helst. Det beror ju på helt ägaren. Ställer man in den varje natt och sköter en smörjare och rättar till alla saker som om den nu kör emot eller kör sönder någonting. Sen finns det ju sådana som skiter i att smörja och bara kör och kör och kör. Då kan maskin vara sopslut efter 5000 timmar. Och den kan lika väl vara kanonfin efter 25. Det beror på vad den gått på förkörning och vem som har kört, om det är flera personer eller om det är bara samma som har skött sin maskin. Som är det flesta beror på hur man har skötet. Ska den här säljas nu då? Ja, det ska den lär göras. Det är tanken. Det är lite onödigt att ha två sådana stora. Det är bättre att ha en stor än mindre. Men vad är det du håller på med här då? Nej, jag håller på att förlänga en flakväxlarram till en lastbil. Nu tror jag att skar av ramen här, rätt av. Så att nu ska den flyttas fram och så ska det läggas i. 1,20 här nu då emellan då. Så ramen blir längre då. För nu är detta bara en 6 meters ram och skåpet är ju 7,20. Så jag ska ju förlänga ramen en bit då. Så att det, och sen så är det ju svetsa upp det och sen så är det hållas upp under där och svetsa på alla fästören och sen så är ramen tas ner och blästras och lackeras. Nej, och innan det skåpet som låg på här så hade de ju skurit ur här då för att få på det skåpet, så då hade de ju gjort hål i balken där.
Och det blir inte snyggt sen när vi får på det andra skåpet. Det ska inte vara några hål där, så det får jag ju skära ur och så göra två bitar här nu har jag gjort. Och så släppa ner och svetsa i dem där sen. Nej, han vill ju ha den här ramen under. För att detta ramskåpet har ju suttit original fastbultat på en lastbil. Bultat på ramen. Men han har ju flakväxlare på sin lastbil och han kan byta flak då. Att han sätter ju i kroken här i och så växlar på flaket. Och då vill han ju ha den här ramen under skåpet så han kan växla på det så han kan ju byta flak. Han kan ju växla av flaket då och så växla på ett grusflak eller vad han nu vill ha. Ett maskinflak eller... Så då vill han ju ha ramen under så han kan byta flak då. Det är därför du sätter på en sån här ram på ett skåp. Men nu kommer du ju inte ens in i verkstaden ju. Nej, men det var så fullt ändå när det kom hit förra veckan så det var enda stället jag hade plats att ställa det på. Så det, då fick jag hamna där. Vad är det här för någonting då? Ja, det har en lastmaskin. Jag håller på att byta motor i åt en kund. Topplockspackningen hade gått och det är ju Deutsch-motorer i de nyare Volvo. Det är ju inga driftsäkra motorer direkt, tyvärr. Så att det hjälpte inte bara med topplockspackningen. Det var ju ett foder som har satt sig i ena hörnet så det tog in vatten igen och även med ny packning. Så det är inte mer att göra. Så nu har jag lyft ur motorn. Så nu blir det ju att borra blocket och i med nya foder och kolvar och lager och renovera toppen och sen ihop med ett. Ja, detta är toppen då. Så att den är i stort sett färdig. Så nu är blocket iväg på borrning då. Så är det iväg för att stoppa i nya foder och toppdäcka blocket och allting. Ja, de har slipat här nu. De fick ta 0,25 på den för att det blir så lätt. För det hade blåst mellan den cylindern ut där innan då. Så att det var ett redigt jakt där. Jag vill inte fräsa den här toppen. Ståltoppar tycker jag är bättre att planslipa. Aluminiumtopparna går ju bra att fräsa. Så det gör jag ju själv, men de här topparna tycker det är bättre att slipa dem. Så, ja. Så att det har jag en som hjälpt med att planslipa dem. Men den där A-traktorn du har inne, den blir aldrig klar. Nej, jag vet den står i vägen och den är i vägen varenda dag. Men nu måste den bli färdig för nu som min lilla syra har den om en två månader. Så nu har vi kopplat in el och allting till motorn. Så nu har jag tryckrört in till kolen typ kvar. Med D52 från en V70. Gör det som är rakställt nu då. Lite annan pump och lite större turbo. Lite grejer. Den effekten ska nog räcka till för att flytta på sig. Nu startar den ju igår. Sen är det typ besiktning så nu är det ju inte mycket kvar. Nu har det ju börjat ta sig gjort. Sakta men säkert går det framåt. Men det ska bli skönt att bli av med den för den tar ju så fruktansvärt jävla plats här inne. Jag vill ha den platsen till annat. Det är sådana här tråkiga saker. Bilar är inget roligt att hålla på med. Och det blir eftersatt. Andra saker går ju före ens egna ibland. Så då... Men på tal om bilar, det är väl snart dags? Ja, det börjar snart dags med körkort. Så det är snart dags att ta tag i det med. Och hitta något eget åka i med. Får väl se hur det går. Om jag får tummen och hitta någonting. Något vetigt. Vad vill du ha då? Vi får se vad det blir. Någon redig pickup eller någonting. Vill jag ha som förra bil. Och så man får dra, i alla fall 3,5 tons dragvikt minst. Det vill jag ju ha. Så att, jag vill inte ha någon bil med så här 1500 i dragvikt för då kan jag inte köpa min kärra. Kärra väger ju ton tomme bara så det är inte det axlar kärra så det där måste jag ju ha en riktig bil som hänger efter något. Men du ska ju inte hålla på med gräsklippare. Nej jag vet men det var någon som dumpade den här i morse så jag får rätta till den då. Jag vill ju helst inte hålla på med dem men ja. Det får vara den, vi får säga att det är den sista då, men det kommer inte bli den sista, det vet jag ju, men får hoppas på det i alla fall. Det är bara lite service, det är inte så allvarligt, det är så att vara kvickt fixat, så det ska den vara klar sen. Sen blir det något liv in. Fullt med olja. Det var lite dåligt batteri fortfarande, eller? Ja, skit. Motorn har fastnat lite. Nej, det är för dött. Vad är det här för as då? Ja, den stor svarv jag kom över. Jag tyckte den andra var, ja, den var lite liten så jag var inte riktigt nöjd med den. Så då kom jag över den lite nyare och kanske något större. Ja, svarv var allt möjligt. Ibland är det ju, ja, det är ju svarva något svänghjul eller så du har det något lager. Du måste svarva någon don för att trycka ur det så det stämmer. Eller ja, det varierar ju allt. Det där är ju en backskiva. De här backarna är ju oberoende. Du justerar ju varje back separat. Snurrar jag på den så åker ju bara ena backen. Så där kan jag ju sätta upp något ovalt eller jag kan ju sätta en bit så att jag kan köra hål. Jag kan ju sätta upp en stor rund fälg och säga kan jag köra hålet i kanten till exempel eller någonting. För en fyrbackschock där en chock där har fyra backar som går samtidigt. De är ju totalt värdelösa nästan för att det klämmer ju aldrig. På fyra backar när du sätter upp en rund bit. Det är därför du har tre backar i en sjuk oftast.
Så ska man ha fyra backar så är det ju backskiva. Folk säger att det är en fyrbackschock, men det är ju inte egentligen rätt. Det är ju backskiva och det är ju det med. De där väger väl inte 2-3 kilo heller? Nej, den där vet jag inte vad den väger. Den där stod 296 kilo på eller någonting. Så att det är ju inget man bara tar på när axlar häver i svarven. Nu ska ju storleken räcka till ett tag i alla fall. För nu får jag upp 950 i diameter. Så det är den storleken jag får i svarven. Så stor rund bit får jag i. Så att det ska nog räcka till. Den andra fick jag ju upp, var det? 350. Så det blir lite större nu, så nu har jag inte tagit stopp än i alla fall. Men det kommer att ta stopp någon gång i framtiden. Ja, det fick bli en riktig fräs. Jag kom över, jag skulle göra ett jobb. Jag har inte ställt i ordning allt med alla verktyg här, men jag har kört lite grann. Och det går ju väldigt bra att använda pelarborrmaskinen och borra med när man ska köra lite rejälare bara hit. Så det har ju räckt till för dig, jag har haft en till en i alla fall. Och då har ju rätt högt slag på denna med. Mellan spindel och bordet här har du ju rätt högt. Så du får ju rätt stora saker med. Och det tror jag är rätt viktigt. Det är så det ska se ut när du bara har rätt matning och skärning på. Det har du lite bättre bara i så det har du haft rätt hastighet och rätt matning. Skär bara barret hela tiden så håller de längre. Det värsta är de som kör full fart med sina bar och så skär det ingenting för då bränner du bara skäret. Och så tar det ingenting. Istället för att gasa dem ännu mer och då blir det bara ännu värre. Tröka och sakta så det går. Roligt att se dig igen. Ja. Och sen gör vi så att jag tittar förbi lite längre fram. Då ska vi titta på den här grejen som jag lovat att vi ska titta på. Ja, det får vi göra. Mm. Det får vi göra. Får vi säga på återseende då? Ja. Hej på det. Hej då.